Colin, 5 år, har byggt en värld av kaplapinnar. Jag föreslår att vi kan skriva. Han nappar på det och vi kommunicerar på platsen han byggt. Lejonfälla, bro, utkikstorn, palats, bland annat kommer på tal. Vi pratar om långa och korta ord och jag skriver och han vill också skriva. Då ska vi klippa av den, sa du? Ja, den var bra. Den blev precis. Och den var för kort. Den var för kort, den lappen. Den. Ja. Ska vi ha en stor eller liten lapp till bro? Liten lapp. Bro! Ja, det går fort att säga, du. Jag ser inte den. Sätt dig bort till och vad ser jag? Där nere är den. Jag ser knappt nästan inte den. För det är så litet ord. Ja. Nej. Bra. Den är lite gömd. Då får han ta helikoptern hem. Ja. Tror du han kan styra själv? Nej. Nej, tror inte jag heller. Men det är himla fint bygge då. Fast den behöver vi nog inte. Det blir inte så. Fast här kan vi bara skriva precis palatset eller något. Eller bron. Jag kan skriva bron här. Vem ska bo i palatset då? Jag vet inte. Grisen kanske? Jag har gått till ett A där. Bara så, så och så. Kan man göra där. Vad är det för botten? Vad gör du då? Okej. Okay. Ja, alldeles riktigt. Och på? Ja. Och ja. Japp. Och. Du, det påminner om den metkroken som jag fick av dig idag. Mm. Ser du det? Det är inte ens så bra. Så. Nej, den syns inte där uppe. Så är jag klar. Ja, då blir det saxen. Då kan jag ju få den andra lappen som jag skrev. Den? Eller ska du ha båda? Tackar. Lägg den i fickan som du tog med den andra. Ja, den ligger här i fickan. Den andra? Vilken då? Det var ju en annan med lejonfälla. Tror jag vågar stoppa ner ett lejon i min byxficka? Va? Det gör du. Då vågar jag stoppa ner ett lejon i min byxficka. Jag tror att vi lägger den här. Och här är palatset. Där är palatset, ja. Nu är vi från alla. Nu har vi skrivit färdigt. Har ni skrivit ännu mer nu? Ja, jag har skrivit färdigt. Titta då. Palats. Vem har skrivit det? Ja. Helikopterplatta. Det har jag också skrivit. Och där har du skrivit en bro. Fantastiskt. Och utkikstorn. Hemliga gömställe. Vad har lejonfällan tagit vägen? Den har slått igen. Har den rasat? Då såg vi inte det. Jo, var det den som rasade? Ja, ja, ja. Och det var för den bron. Mm-hmm.